Det är jag som är Madeleine Herrman och ska dela med mig av mina erfarenheter kring digital undervisning. Jag har hållit på med detta ganska länge, sedan 1998, då jag faktiskt lade ut mina första föreläsningsanteckningar och lösningar på en hemsida. Det var ett sätt att nå mina studenter på ett effektivt sätt med ett korrekt material. När universitet och högskolor var tvungna att gå över till distansundervisning nu med pandemin, så mötte studenterna av väldigt bra kurser och en del kurser som de kritiserade mycket hårt. Många lärare hade inte kunskapen att undervisa på distans. Dessa lärare har faktiskt halkat efter lite grann när det gäller modern undervisning och använda alla de bra verktyg som finns idag. Jag kommer därför inte prata om distansundervisning utan digital undervisning. Det är en undervisningsform som passar precis lika bra på campus som på distans och som gör en påtvingad övergång till distans mycket, mycket enklare. Man har helt enkelt ett mycket mindre sårbart upplägg på sina kurser. Jag blev triggad till att göra detta material efter ett nyhetsinslag i P1. Där återigen hörde studenternas kritik mot distansundervisningen under pandemin. Då jag alltid brunnit för att lära ut saker som jag tycker är roliga eller väldigt användbara, så kändes det som det var nog lite dags att göra en insats. Nu finns det, det vill säga en vecka innan midsommar 2021, 5 stycken videos på spellistan om digital undervisning. Det kan förstås bli fler om jag får lite feeling eller om det kommer upp önskemål. Det tog mig ungefär 3 dagar att färdigställa dessa videos, utveckla materialet, förbereda inför inspelning, spela in och publicera på YouTube då. Det här är faktiskt ganska snabbt jobbat, om jag får tycka det själv då. Och jag har faktiskt inte haft någon målsättning här att bli nominerad till någon Oscar eller Guldbagge eller något sånt här. Utan jag har bara som målsättning att inspirera er till att börja utveckla digitala undervisningsmaterial och digitala kurser. Så lycka till med era nya, lite mer moderna kurser. Tack och hej!